earned on that, eh? Round 3. Beginning ring countdown. Jag gick döpa streamen till... Jag och Jocke rattar ikväll. Rat game deluxe. Kolla nu när jag kommer fram här och dödar han. Sätt dig där, sätt dig där, sätt dig där. Nej, ta det lugnt. Någonstans. Där ja! Oh! Efter! Woho! Bra! Nej! Oh, snyggt! Bara ta två stycken! Så jävla lätt! Fan vad synd alltså. Ja. Jag tänkte att de...